again. Come. Come, Nirma. Jag hejat. Vi måste gå ända bort till hagkanten. Det gick emellan. Kom nu. Ja, hej Nirma. Matte vet. Det är jättehemskt, jag vet. Så långt då går jag. Kom då Nirma. Ja, Matte vet, måste gå hela vägen. Duktig tjej. Bra Nirmus. Vilken duktig flicka. Vi springer, Tim också. Hopps lilla hund. Hopps lilla hund. Nirma också. Nirma. Kom nu. Extra mamma ju. Kom nu Nirma. Är det svårt? De andra springer åt andra hållet. Det är lite risk att vi drar med dem. Kom Nirma. Bra. Duktig tjej. Bra lilla tjejen.